Sen skickade de till honom några fariser och Herodes-anhängare som skulle snärja honom med frågor. De kom och sa till honom: "Mästare, vi vet att du är uppriktig. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen, utan lär oss verkligen Guds väg. Är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Ska vi eller ska vi inte göra det?" Men han förstod att de hycklade och svarade: "Varför vill ni sätta mig på prov? Ta hit en denar och låt mig se på den." De räckte fram en och han frågade: "Vems bild och namn är detta?" "Kejsarens", svarade de. Jesus sa: "Ge kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud." Då häpnade de över honom. Sen kom det några sadduceer. De säger att det inte finns någon uppståndelse och frågade honom: "Mästare, Mose lär oss i skriften att om någon har en bror som dör och lämnar efter sig hustru men inga barn, så ska han gifta sig med änkan och skaffa efterkommande åt brodern. Nu fanns det 7 bröder. Den första gifte sig och dog utan att lämna barn efter sig. Den andra gifte sig med änkan och dog också barnlös, likaså den tredje. Ingen av de 7 fick några barn. Till slut dog också kvinnan. När de uppstår på uppståndelsens dag, vems hustru blir hon då? Alla 7 hade ju haft henne som hustru." Jesus svarade: "Är det inte därför att ni varken kan skriften eller vet något om Guds makt som ni misstar er? När de har uppstått gifter de sig inte och blir inte bortgifta, utan är som änglar i himlen. Men vad det beträffar, att de döda uppstår, har ni då inte i Moseböckerna läst stället om törnbusken, hur Gud säger till Mose: jag är Abrahams Gud och Isaks Gud och Jakobs Gud. Gud är inte en Gud för döda, utan för levande. Ni tar grundligt miste." En av de skriftlärda som hörde dem diskutera märkte hur väl Jesus svarade och kom fram och frågade honom: "Vilket är det viktigaste budet av alla?" Jesus svarade: "Viktigast är detta: hör Israel, Herren, vår Gud är den enda Herren. Och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd och av hela din kraft. Sedan kommer detta: du ska älska din nästa som dig själv. Något större bud än dessa finns inte." Den skriftlärde sa: "Du har rätt, mästare. Det är som du säger. Han är den ende. Det finns ingen annan än han. Att älska honom av hela sitt hjärta, av hela sitt förstånd och av hela sin kraft, och att älska sin nästa som sig själv, det är mer än alla brännoffer och andra offer." När Jesus hörde att mannen svarade klokt sa han: "Du har inte långt till Guds rike." Sen vågade ingen fråga honom mera.